Hej och välkommen till Lina TK. Häng med! På huvudkontoret ser vi ungefär 150 personer. Men hela Lina TK är vi 1500, varav det är uppdelat då i butik och lager och huvudkontor. Men här på kontoret så är det 150 ungefär. Jo, och sen så kan det vara lite spännande att se här att här nere direkt i, som sagt, 30 sekunder ner så har vi vår 100-buss som går. Och som många av våra pendlare tar till huvudkontoret. Vi har 30% ungefär som pendlar generellt. Och majoriteten av de som pendlar av de 30% bor i Göteborg. Gina TK startades ju 1997 av Appelqvist-familjen. Och då föll sig det nog ganska naturligt att man fortsatte ha kvar kontoret här när vi då egentligen allt från norr till söder öppnade butiker när det begav sig 97. Och sen så är ju också Borås en textilstad med Textilhögskolan och många andra större företag som har huvudkontor här. Så vi är väldigt stolta över att ha kvar vårt kontor i Borås, får vi säga. Vad ser du för fördelar med en effektivare arbetspendling? Jo, men jag ser många fördelar med det. Till att börja med så är det ju enklare att marknadsföra i varje rekrytering kring att det är effektivt att pendla till Borås från Göteborg. Men det är också mycket enklare för oss att behålla personalen. Och det ser vi ju att med den pendlingsmöjligheten vi har nu så har vi möjlighet att behålla personalen. Men vi ser också att när personer slutar som bor i Göteborg är oftast en stor anledning till att man vill ha närmare hem. En effektivare arbetspendling hade ju absolut gjort att vi hade behållit vår personal ännu längre.